Hallå hörni och god jul på er alltså. Idag är vi här, det är enkla så här jultider. Det är bara så lugna tiden på året. Och det är framförallt snö i GTA. Jag sitter ju snurrar på att ladda ner snöuppdatering till GTA alltså. Vilket jag är så taggad, det kommer bli så fett. Men innan vi hoppar in alltså, vi ska snacka lite gaming laptop. För den här videon är i betalt samarbete med Elgiganten. Och det är för att jag har lirat på en HP Victus laptop på senaste alltså. Några av er, ni kanske känner igen den här. Det här är alla från min Victus laptop som jag fått hem. Haft den ungefär en månad nu. Jag hade med mig till Dreamhack, jag har haft den hos Gabby. Och jag bara så haft den i ryggsäcken. För det är jättenice, det är en väldigt så här, smidig laptop. Och det som är huvudbudskapet med den här är att det är en prisvärd gaming laptop. Så att man har bra specs i den här, men det är liksom så här, det är till en budget. Så att det är på en bra peng, så att du får mycket prestanda för pengarna, vilket är schysst. Men du har ändå allt du behöver. Du kan liksom spela de allra flesta senaste spelen. Vill du sitta och spela ner Motorfest, då kan du göra det. Vill du spela liksom Fortnite, då du bara köttar det. Och den har bra komponenter i sig. Den har specs från AMD, den har 144 Hz skärm. Och så här, helt ärligt, det har varit så smidigt att ha med den. För nu när jag var hos Gabby så körde vi så här lite så här, små LAN och bara typ satt och käkade frukost och satt och gamade tillsammans. Hade det astrevligt. Och så allt jag behövde med mig var liksom strömkabel som ni ser. Alltså den är så här liten, det är så nice. Och sen datorn, det är allting. Och sen så har man allt man behöver. Så att så här, man får lätt med den i en ryggsäck, den är smidig, den är portabel. Men som sagt, du kan liksom gama. Så att oavsett ifall du ska hem till polare eller ifall du typ så här, ja men som mig ska hem till min flickvän och bara så här, ändå vill kunna sitta och gama lite. Det är soft alltså, jag tycker det är nice. Det är så här soft med sån teknik att så här, det funkar nu för tiden, att man kan sitta. Alltså, det här liksom, fattar ni att det här fanns inte för så här 20 år sedan. Det fanns ingen chans att det blev en gaming laptop liksom. Så att det är så kul att tekniken har kommit så långt. Och om vi ska snacka specs också, så är det ett schyssta specs i den här då. Så att det vi har att jobba med okej, är att vi har en AMD Ryzen 5 5600H-processor. Sen så har vi AMD Radeon RX 6500M grafikkort med 256 GB SSD, 8 GB RAM och sen, det är sjukt alltså på riktigt, det är jätteschysst, men det är 144 Hz skärm igen också. Och den här skärmen, alltså den är smooth, det är jättesmooth skärm och så här, 144 Hz skärm i en laptop. Alltså det är så här, det är bra, det är riktigt bra. Sen byggkvaliteten på datorn också, ni ser, men det är bakgrundsbelyst och tangentbord. Jag tycker det är jättenice, det är superskönt, det är schysst material och schysst design på datorn. Min favoritgrej att göra också, jag har snackat om det 1000 gånger förut, men det är att koppla en kontroll till datorn. Det är så smidigt, det enda du behöver göra är bara sätta den i synkläget, kontrollen. Datorn kommer sen känna av, den kommer säga här, bara, ah, vill du lägga till en liksom Xbox-handkontroll? Och så gör den det, och så funkar det direkt. Så kan du bara börja typ så här, ja men typ i Motorfest så kan du bara köra med kontrollen direkt. Det är så smidigt och skönt, alltså jag älskar verkligen det. Och som sagt, då är det så här, allt du behöver vara med dig bara så här, det är så litet paket, det är så gött. Jag kommer lämna en länk till den här datorn i beskrivningen så ni kan kolla in den. Men som sagt, den finns hos Elgiganten, det är en HP Victus dator med schyssta komponenter från AMD alltså. Så att se till att checka in den, jag kommer lämna en länk ner i beskrivningen. Lycka till att säga det här snabbt 10 gånger alltså. Men ni ser alltså, riktigt clean, riktigt nice. Låt oss hoppa in i GTA nu mina vänner, jag är taggad. Idag är vi tillbaka här, vi är GTA online. Och vi har, alltså det blev jättespontant Carmeet här utanför. Jag kom precis ut från ey vad nice. Ah soft, jag kom precis ut från vår salvage yard alltså. Okej, 50 000 fick vi. Okej, vi fick precis 50 000 från vår salvage yard. Vi jobbade ju som, vad heter det, bärgningsmekaniker, bärgningsförare, vad man. Vi var bussebärgare förra avsnittet, okej. Vilket var fett nice, vi fick våra första pengar från det. Så jag var inne och kollade till vår bil precis. För planen idag, right, är att vi ska köra nya heisten. De har släppt en ny bilheist som heter någonting med Submarine tror jag. Vi får se vilken av dem det är. Och vi ska bara köta GTA. Så jag är fett taggad. Vi har värsta crewt här. Jag tänker, jag ska dra och hämta min bil. Den står på andra sidan här. Jag vet inte. Jag såg att de som kommenterade bara så här, du köpte typ fel. Kan jag hoppa över här? Ja men då kanske det. Att jag köpte inte den bästa. Jag köpte den dyraste, men kanske inte den bästa salvage yarden. För att just eftersom det här, nu måste jag liksom hoppa över här och allt för att jag vill hämta min bil. För att ni ser, den kom på andra sidan sidan staketet där. Alltså, så att det, jag ska inte ljuga. Det är lite jobbigt. Jag ringde in vår R8. Jag tror vi ska modda om den här. Jag tröttnade lite på luckan. Jag drar och jag åker in och tutar på de andra att de ska komma ut alltså. Dit vi ska i alla fall, att vi ska upp till tomten alltså. Coca-Cola-tomten är ute och slänger ut paket alltså. Så vi måste ut och checka läget där. Jag känner mig lite utanför min Audi. Alltså visst hade typ varenda, oh my god. Visst hade varenda en av de här hade, jo alla har ju, vad heter det, alla hade ju Porsche alltså. Vi skulle dock kunna göra en takbox-gänget med den här. Jag tror man kan ha takbox på den här, eller hur? Eller? Jag minns inte. Det är inte lättaste bilen att köra. Så ser ni hur mycket jag sladdar runt här. Vi ska alltså våra händer varenda gång jag ser dem. Det är så skum grej. Alltså, upp, det är ingen sådär. Ja, kolla, vänta. Chilla på våra, chilla på boysen. De är där nere alltså.
Oj, värsta komojen på G. Oj, valla var ute och sladdar alltså. Jadå! Oj, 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 det var så åkt av! Jag gillar att man ser Robin med hans knallgröna... Alltså, jag får inte ha ont i huvudet att spela GTA sådär. Allting jag ser i GTA är ju bara grönt liksom. Okej, vi har... Alltså, jag vet inte, den här Coca-Cola-tomten har ju stuckit. Han är ju 45 mil bort nu. Kan vi... Vart kliver vi upp på motorvägen då? Är det rakt upp här till höger, eller? Okej, dundrar upp här. Allt lugnt, inget konstigt. Allt som vi ska. Alltså jag tror inte ni fattar hur bara mycket snö reagerat jag och hur långt jag har dundrat upp i den här bilen. Jag måste säga det är jättefint att kolla ut härifrån. Man ser hur som vi kör i Lightspeed i Millennium Falcon. Alltså det är skitfint. Happy Holidays haulers, drop the present. Alltså jag försöker komma i kapp den här tomten Daniel. Han kör i 500 meter i timme, jag fattar inte. Alltså jag är uppe i Palito Bay. Jag kommer komma till GTA 6 snart liksom. Ja, vänta. Han har släppt presenten här. Och så åker jag av nu. Vänta. Den ligger framme någonstans. Håll utkik. Jag ser det, jag ser det. Vad fick vi? 10 000 spänn och snacks. Jadå. Första paketet. Vänta, jag ser... Hej, jag är redan alltså. Ah, vad mysigt. Jag ska inte ljuga. Jag gillar det här. Det där är en jättebra uppdatering om de där till den här Coca-Cola-trucken alltså. Jag såg någon sån klipp på TikTok här någon som såg en sån den truck IRL alltså. Det är ändå bra marknadsföring. Jag ska inte ljuga. Alltså, de känns väldigt juliga. Eller vad kom, är det, för jag kommer ihåg det var någon gammal reklam back in the days, typ gick på TV5 eller någonting, men så animerad, halvanimerad. Alltså jag vet inte vad Coca-Cola har med julen att göra helt ärligt. Alltså så här, dricker man Coca-Cola när det finns julmust, alltså då bör man ju söka hjälp liksom. Alltså under julen annars. Julmust är ju bara gott under jul och påsk. Annars egentligen så smakar det inte alls nice alltså. Jag säger det, jag har druckit, jag vet inte, jag köpte så här big pack med julmust nu under julen. Jag har druckit några så här lagrade i glas. Julmust alltså, det är inte så gott. Jag tror inte jag någonsin har tyckt om. Nej, försök inte bro. Ej. Han kommer upp då, jag kommer tömma säcken nu. Kom igen. Nej, oops, sorry. Jag glömde att jag kan ramma tomten av vägen. Nej. Okej, han backar. Allt lugnt. Tomten, han ordnar det här, han killar biffen. Eller? Nej, tomten har sladdat av vägen. Kan vi hjälpa honom upp eller? Jag tror han fixar det själv kanske. Skjut inte tomten nu bara. Nu, chilla. Skjut inte tomten bara så borde du ha lugnt alltså. Okej, backa bro, backa. Okej, tomten han fixar det, kolla. Genom att titta där så sitter Bigfoot i en jätteliten Porsche här bredvid oss. Ah, nej, nu är det kört. Det där tar han sig inte loss ifrån alltså. Jag vet inte, kolla på kartan här. Det såg att det är ett grönt paket där bak. Jag hör att de försöker lossa ta. Jag tror tomten är kört alltså. Men ser du att det är ett grönt paket där bak? Har vi missat något eller är det... Nej, jag tror bara den är buggad. För det ser ut som... Det står att det ska vara där. Men det såg, för det, visst, jag öppnade han i luckan där innan. Det kanske var det. Så såg det som han som var bredvid som fick paketet istället alltså. Jag vet inte... Ej, kolla, kom han loss eller? Jadå! Åh, nej! Det var någon som droppade olja på mig. Jag måste släppa... Vem är det som släppa bananskal på vägen? Jag kan inte köra, bro! Nej, det ligger till där! Jag kan inte... Alla stopp, snälla! Hej, vi fick 56 000 till nu från vår andra bil på skroten alltså. Det där är bra, så att 100 000 tjänade vi på de där två bilarna som vi gjorde som bilbärgning. Det där är fett bra alltså. Alltså det är så kaos här. Jag släpper någonting! Kom igen! Nej, den flög över mig! Den var så fick det, jag tror den röda bilen fick det. Den flög över mig, jag är för låg alltså. Jag tänker att vi ska bara svänga förbi här snabbt och pimpa bil alltså. Vi måste göra om den här bilen, inte hur den ser ut. Okej, vi vill bort med baken. Rear diffuser, kan vi få bort... Alltså vi kan ha det öppet, fine. Eller när vi kör den och stängt. Men jag vill inte ha den här djupa diffusen. Jag tyckte inte den var så nice alltså. Jag tror vi kör nog... Här är exakt som man ska ha det så måste man ha diffusen. Det är det som är fula alltså. Men vi kör Forged GT-spec då. För allt annat är Forged. Och sen så annan färg. Kan vi ha någon takbox eller? Kan man köra något så här lite juligt ändå? Roof, spoiler. Alltså det är bara vinge. Finns det någon spoiler och takbox eller? Nej, det var någon konstig takspoiler. Det här var ju hemskt. Låt oss se hur... det såg fetare ut när vi var... Ja, men nice. Ändå lite gult. Det kommer det fetare sen när det var ljusare. Det såg rätt nice ut. De hade ingen takbox tyvärr, alltså. Åh, vad nice med Koenigseggen sådär. Det bara stod med hela luckan och helt öppen. Jo, men det här blev nice. Jag hade gärna velat köra den i röd och sen med takbox. Men det fanns inte, alltså. Så att vi kör... Vad är det för röd prickar? Jag kommer inte ihåg de här röda prickarna. Focus the robber! Jaha, ska jag... Ja, sådär. Jag glömde bort dem, jag rånade. Recover stolen cash. Ah, jag såg inte det där, bro. Bigfoot till undsättning. Alltså, return stolen cash to the shop. Okej, vart är butiken då? Är det långt bort eller? Ja, det är tatueringsstudion. Ja, men kanske... Nej, kom inte över.
Sådär, jo. Ej, kolla, Carmate här med. Oj, Sneaks, vad nice. Åh, det där gillar jag, alltså. Vi behöver köpa en sån rackare. Då har vi Körningsäggen. Vi har Tutti Frutti med orange. Den här var clean, alltså. Den var inte för överdrivet moddad. Min är lite för moddad. Jag borde nog tona ner lite. För jag är ju full, alltså jag är full race look på min. Alltså den ser bara helt sjuk ut den här. Okej, okay, vi ska rätt till stan och sen ska vi försöka jaga kapp tomten på vägen också. Se ifall fortfarande är... Ej, kolla, här är vi Burger King-tomten, alltså. Jag tror inte han släpper så mycket förutom för kycklingar, alltså. Jag trodde det var tomtens bil först, men var det inte. Ja, här är tomten. Han har slutat leverera, så han är typ för dagen. Han åker bara runt och släpper inga paket. Han försvann från kartan, alltså. Ja, helt okej för mig dock, för det har blivit ljust. Och kolla hur fint det är, alltså. Det ser så maxat ut. Håller på att köra ner mot stan. Nej, jag tappade min poäng där. Kolla, jag återställde för noll. Det påkörde polisen. Jag orkade aldrig åka och lämna tillbaka pengarna till tatueringsstudion, så att jag fick sluten efter mig istället. 25 000 spänn fick vi dock från det. Men vår bil blev kvaddad för 40 där, så att det var väl minusaffär. Alltså. Nej, krockade in i Robin. Stackaren, han låg etta. Robin, om du tittar på det här, sorry. Alltså, jag såg inte dig komma där. Ursäkta. Där såg jag till. Kolla hur mycket GTAs bilmodeller utvecklats från 2013 till nu. Oj, sorry Kevin, inte meningen. Här har vi, här bredvid, alltså vita R8, den första generationen, så här R8 som kom i GTA. Kolla skillnaden på de här, de är side by side. Alltså dels modmässigt, men så här, alltså... Det ser ut som GTA 4 mot GTA 5. Det blir ju så mycket modernare nu i... Alltså kolla hur liten och fattig den ser ut gentemot de nya råttorna. Jag vet inte. GTA 5 må ha varit ute i 10 år. Men det är inte samma spel vi spelar som förut. Alltså kolla bara hur gammal den här bilen ser ut gentemot den här. Alltså ni fattar. Bara så här, allting från sättet att man kunde modda bilar. För kolla hur sjuka mods vi har på den här bilen liksom. Det är helt skild. Och samma sak, kolla hur fin den här snön är också. Det ser, alltså grafiskt mässigt så ser det bra ut. Jämfört med hur snön var för 10 år sedan. Det har blivit fett stor skillnad i GTA under alla år, alltså. Vi är tillbaka i vår bilskrot, alltså. Och det är dags för nästa heist i Chop Shop DLC:n. Och det är en helt ny heist, alltså. Nya heisten i FR36-heisten som heter The McTony Robbery, tror jag att det är. Men... här i alla fall, Fathom FR36. Det är den nya rackaren. 360 000 kan vi sälja den för. Och det är 20 000 för att starta den här bilheisten. Okay, låt oss se. McTony. You know Tony McTony? Kolla det här, alltså. That Tony McTony, the tech billionaire. Okej. Yeah, well, he's a total douchebag. He's always showing up at my parties and stealing the spotlight and the girls and everything. Total dick, bro. Yusuf has way more money than him too. Anyway, okay. He's a massive car collector and he thinks he's so cool. Tony McTony. Cars around on a private submarine. Oh my god, det är ashäftigt, ja. I just didn't think of it first. But this car, this is his pride and joy. He won it at the LS car meet. Major underground cred, bro. We steal this, Yusuf's gonna love it and it's a major fuck you. Det är snor från hans ubåt, legit. It's on a submarine. Hur ska vi få ut den? Hur ska vi få ut bilen från ubåten? Okej, gathering some initial intel to help plan the robbery. Okej, så vi ska råna den här Tony McTony som han inte alls tycker är cool. Fast snubben åker runt med en ubåt med hans bilcollection. Alltså det är... inte ens Batman hade kunnat. Okej, okay, så att vår heist nu, vi ska råna en ubåt. Okay, jag har ingen aning. Alltså det här är helt sprillan, så att jag har ingen aning om det här. Okej. Fet med Audi där. Okej. Hej, det är Borat. I say I want three girlfriends. He gets three girlfriends before I do. It's like, get an original idea, bro. Before I do. Which, by the way, is strict. Alltså, men är det här en ny ubåt i spelet, eller vadå? Ja, okej. Okay. Så att det är med, de har återanvänt Meriwether i båten, eller? Then, once we figure out how, we're gonna infiltrate it in the middle of the ocean. Mm-hmm. Men alltså, hur ska den här heisten gå till, helt ärligt? Jag är så förvirrad. Go to Legion Island. Okej, okay, så ska ni till Meriwether HQ. Oj, vi är typ en helt ensam lobby. Vi var typ 40 pers innan. När jag åkte in här innan så var det många crewmedlemmar som helst utanför. Okej, okay, bara vi är kvar nu. Men det är... okej, okay, så vi ska ner till... Sorry, bro!
Varför fick jag runt med shorts? Okej, så vi ska ner till Elysian Island alltså. Och vi ska, jag fattar inte hur den här hajken ska gå till. Vi rånar en ubåt. Alltså hur ska vi få bilen ut från ubåten? Eller vad? Det här då. Okej, så snabbt. Vi ska ta bilder alltså. Ska vi använda helikopter eller? Okej, så vi ska ta foto på basically allting. Scope out the submarine. Alltså jag fattar inte hur det här ska gå till med den. Jag är så taggad på den här hajken. Det här kommer bli nice. Och som sagt, helt sprillans. Men har vi dudes här eller? Borde vi health and ammo? Borde vi checka upp lite snacks eller? Kan vi komma upp på någon? Ja, det är på, de har sett oss. Ej, jag undrar varför de har sett oss. Åker ut en Bigfoot här och chillar. Kanske inte. Varför är shotgun framme? Har vi någonting mer? Snöbollar. Hur kul är det här spelet? Bigfoot åker ut och sula snöbollar. På en ubåt dessutom. Vart har vi? Här. Ta det där. Söker Bigfoot ut. Ej, där är grabbarna. Där är boysen. Jag missar det. Jag sköt ubåten. Kan jag få fram... Jag vet inte om det är bästa idén alltså. Jo, det funkar. Jag är lite osäker. Kan jag hoppa upp på booten? Nej. Ahep. Ahep, jag blev klämd under. Okej, we're good. Kan jag komma upp här någonstans? Det måste finnas en steg, eller hur? Jag tror inte det fattar jobbet att försöka ta sig ut den här ubåten. Så jag vet inte. De borde bara tagit helikopter eller vad. Men jag får inte den. Jag kommer fram hit. Jag ska fota av allting. Okej. Jag är fortfarande fett osäker på hur vi faktiskt ska... Kan jag skjuta andra borta? Hur vi faktiskt ska ta bort... Alltså hur vi ska få loss bilen från båten. Jag vet inte. Alltså ska vi... Det blir ju fett tråkigt för det. Ja, du kommer åka upp till ritan och så kommer vi parkera båten och så lastar vi av den. Nej, nej. Alltså ge mig någon Fast and Furious-grejer alltså. Det är liksom... Det är den nivån man vill ha det på. Okej, har vi... Vi ska fota här. Det är en grabb där bakom. Okej. Plocka bilpress. Snapmatic. Det är... Ja, det här är Sonar Jammer. Okej, ta fota den där. Okej. We should have enough intel here to plan this thing. Okej, får vi se, kan vi springa tillbaks här? Okej, så bara hoppas att jag kommer förbi hörnet. Det var det som var knepiga biten innan. Okej, sikta. Det är lättare för man siktar. Okej, så här. Inte ramla ner, inte ramla ner. Jag vill inte simma, jag vill inte bli blöt. Okej, så där. Är det där en boy vi borde döda? Okej, jag vet legit inte hur man ska komma dit. Alltså, det finns ingen öppen dörr till den här ubåten. Så att jag sprang ju bara runt hörnet sådär. Alltså. Låt oss se vad nästa steg blir. Vad mer behöver vi fixa? Som han sa det också innan, att sättet vi ska ta oss in i ubåten är via en liten sån mini-ubåt. Alltså. Exakt, en submersible. Okej, så att vi behöver alltså först och främst skaffa en submersible för att kunna ta oss ner dit. Och sen skaffa sonar equipment. Det är det stora vi behöver göra. Alltså. Okej, vi behöver också en cutting torch för att kunna borra oss in liksom. Jag vet inte, då har vi en plan. Alltså, det känns inte som den mest solid planen, för jag vet fortfarande inte hur vi ska få ut bilen därifrån. Men let's do it, Tony Submersible. Alltså jag gillar det här, jag tycker det är kul att de lägger till sina heister. Och att så här, man kan köra solo, man kör med free mode. Jag kommer nog till de första heisterna back in the days, vilket var askul. Alltså 2000, oj kolla hela vårt crew är utanför. Okay, nej, Tony, de blir dödade. Exakt, hans egna båt alltså. Ja, vi ska infiltrera på det sättet. Okej. Oh my god, jag lever! Hur lever jag? Hur lever jag, helt ärligt? Klyftpotatis har activated Ghost Organization. Vem är det som är psykopaten, han lila grabben? Vem är det? Wolf. Boys, det var trevligt att träffas. Jag hejar på er. Lycka till allihopa. Ha det så gött. Jag åker ner och snor nu båt så länge. Alltså. Vi ska tillbaka till Legion Island där vi precis kom från. Så planen än så länge. Vi kommer alltså klä ut oss som hans egna liksom, security outfits. Alltså så här, hans säkerhetsvakter. Och så kommer vi då alltså ta hans ubåt ner in i hans ubåt för att ta sig in på det sättet. Det låter inte alls komplicerat. Ken sa att vi ska döda alla grabbar innan vi hoppar in i ubåten. Vart är det någonstans? Ja, den är där nere. För att han sa... Ja, den är under vatten eller? Okej, obviously en ubåt. När man sa... Oj, kolla, det är bra med folk här. Nej, men de sa det att den inte är bulletproof alltså. Så att vi behöver plocka alla... Oh my god. Vi behöver döda alla... Boys innan vi hoppar in nu. Det är en heli som står där alltså. Har vi fler? Ej. Åh! De är ju experter. De är ju boys där uppe och grejer alltså. Okej, vi får sätta på här. Come on, vem är det som utmanar Bigfoot? Åh, nej, den är tillgrabbad uppe. Den är tillgrabbad uppe. Ta den första. Så, okej, så. Var tar vi? Tack då, det går ut för autoaim. Har vi någon? En till? Hur många är de där uppe? Camp place nummer ett alltså. Jag är taggad på det här, men jag ska inte ljuga alltså. Jag tror det kan bli fett. När vi tar... För det verkar inte vara en vanlig ubåt heller. Det verkar vara någon sån special submersible alltså. Vart är... Jag har en idé.
Och Axis är switchat till top of the crane. Okej, okay. Åh, nej, den hänger i luften alltså. Oj, den är där, jag trodde den var nere i vattnet. Vad dum jag är. Jag syns att jag är dum för att jag misstänkte att ubåten skulle vara i vatten. Men okej, okay, den hänger upp i luften. Alltså det här är så satsad heist alltså. Det här är knappen, release the submersible. Kommer vi få se den falla? Ej, vad coolt. Ja då, kan vi dyka eller? Säg att vi kan. Ja, det kan vi. Oh my god. Varför drog ut fallskärmen? Sluta, när man drar ut fallskärmen då vet man att man kommer dö. Man överlever aldrig fallskärmshoppen i GTA. Det spelar ingen roll ifall det är 4 meter ovanför ytan. Ibland buggar det så drar ut fallskärmen. Då vet du att det är kört. Exakt, så där vill man ju få. Ej, men kolla, okej, det är ju snart en... är det snart en moonpool-grej eller? Jadå, jo det är kraken där visar det. Kolla vad crewmedlemmar bakom, vem är det? Lulle, let's go. Ej, vad nice. Vad snabb den här är. Jag har glömt bort den här ubåten alltså. Jag har legit glömt bort den här. Ej, det här är as nice. Deliver Tony submersible to drop off. Okej, så vi kommer inte ha den i scrapyarden som makes sense alltså. Alltså, jag ska inte ljuga. Jag gillar den här ubåten. Ja, för visst var den här de släppte i... När var den här ubåten kom? För man kan ju åka runt, för man köper den här kan man ju köra sån här daily objective. Den kommer med Kosatka var det, eller hur? Visst är det en moonpool vehicle? Den kommer med Kosatka-uppdateringen, KO Perico alltså. Så var det, för jag, alltså, den var, men den kändes så snabb jämfört med den vanliga. Okej, go to Grand Bank Steel. Aha, nej, det, jag trodde det var mer det här, det är något helt annat. Okej, så vi klarade vår... så kom... Ej! Vad nice, vad länge sedan jag såg den här, Tempesta. Exakt en hurrikan alltså. Gud, jag glömde bort den här bilden. Vad nice han hade moddat den också. Det såg ut som en så här performant och liknande eller något. Okej, så att vårt nästa target. Och vi ska gå ner hit och snå med Robert. Så vi behöver göra det. Vi ska fixa två. En väska härifrån och därifrån. Och sen efter det så är vi redo för... Oh my god. Kör bro. Våra crewmedlemmar där bak är ju döda. Det finns ingenting man kan göra. Det kommer in en sån där grabb. Då är det ju bara kört alltså. Så när jag stod där uppe med sin helikopter. Ja, men det är de lila boysen. Vad är det för gäng alltså? Steel security outfits. Okej, okay, ta och ring. Alltså Night Shadow och de här lila boys håller på att döda hela stället. Alltså Jesus Christ. Ja, det där är ett problem. Det där är ett jättestort problem. Jag släpper precis för att jag uppdrag över dem. De håller... Hur mycket... Jag kan inte... Vi behöver disguise bro. Jag behöver mer än en disguise just nu. Okej, jag behöver här inte. Jag vet inte, kommer jag överleva? Jag tror inte det. Nej, jag inte. Jag vet inte vad Jamal sa alltså. Okej, okay, jag fixar det här så ses vi sen när det är dags för final alltså. Okej, okay, vi är redo. Okay, high stake robberies. One thing you're gonna take from me. It's how incredibly satisfying it is to ruin Tony McTony's day. Tony McTony, vem är så dummen alltså? Okej, okay, så att det enda vi kan göra optional är att fixa masker. Men jag känner inte att vi behöver ha det liksom. Så att vi är redo. Och som jag sa innan, jag satt och roastade skiten ur det. Jag sitter och har julmust här alltså. Otroligt mysigt. Men jag kommer att tänka på vad jag inte gillar med julmust. Och det är att ifall de skulle rea ut julmust för 1 krona styck i april. Eller nej, inte april, i juli. Jag hade aldrig köpt, inte ens för 1 spänn styck. Kan de bara, vill du köpa 10 liter julmust för 10 spänn? Och det är liksom 27 juli. Jag hade bara, nej, aldrig livet. Hade det varit 5 december? Ja, lätt. Jag vet inte, det går bara att dricka under julen för mig alltså. Okej, okay, serious prepper. Target, Fathom. Jag är fortfarande jättenyfiken på hur vi ska göra då, heisten. Okej, okay, så vi ser ut som en subworker. Okej, okay, båten väntar på oss. Okej, okay, go to Palito Cove. Oh my god, vi ska på road trip. On the road. Ah, men skojar du. Måste jag ha bilen? Jag tror, eller? Jag vet inte. Jag ringer in en jättestället alltså. Vi har ubåtarna framme. Ja, mina vänner, jag är taggad alltså. Okej, okay, låt oss... vad cool den är. Take the submersible out to sea. Okej, okay, okej. Okay. Är det delfiner? Oh my god. Det är delfiner. Ej, vad sjukt. Jag vet inte, men de har lagt till ljud i GTA. Jag tänker inte på det. Tjena kompis. Vad coolt det där är. För alltså, jag vet inte. Det var ju 10 år sedan man såg ljud i GTA liksom. Men jag glömde bort att de fanns. Oj, hur mycket fiskar. Oj, jag körde den över. Sorry bro, hoppas inte dog. Okej. Okej, så att vi vet inte vart ubåten är alltså. Ah, där har vi sonar. Okej, locate Tony's submarine. Den kommer blinka på okej, där ser vi den. Till höger. Den är långt hitåt, ni ser. The location of Tony's submarine will flash on the radar.
Okej, okay. Jag kommer, har jag satt fast mig permanent i första persons vi här? Jag tror jag gjort det alltså. Okej, okay, på med radarn igen då, så vi kan hitta den här båten. Ah, det är så coolt! Kolla, det är värsta skepp, eller vet du, flygplansvraket här. Alltså jag älskar GTA. Det här spelet är så häftigt. Jag såg en sån bild som var så här en bild på från GTA 6 trailern, typ en av slutscenen när de åker där vid den här motorvägen, typ vad heter Key West eller vad heter det, i Florida, över vattnet. Och så var någon som sa det, de bara tänk hur sjuk den här världen, alltså undervattensvärlden i GTA 6 kommer vara liksom. Och jag fattar vad de menar, alltså jag gör det, för tänk hur sjukt den här världen, hur mycket hemligheter finns i GTA 5-kartan. Alltså fatta i sexan, det kommer helt stört. Okej, vi ska boarda den via Moonpool entré. Nej, det är här nere eller? Så här inne har vi, alltså fatta att vi gör allt det här för en bil. Det här måste vara det sjukaste ju. Okej, kan vi via The Moonpool, vart är den är någonstans? Vi stod ju att det var här nere, här. Board Tony Submarine. Alltså är det bara vanlig Meriwether Submarine nu, eller är liksom pimpad med... Ej, vad cool! Let's go, let's go! Okej, de vet inte om att vi är fakers. Get to the engine room, tjena tjena. Okej, tjena tjena. Allt lugnt, har vi vapen eller? Ja, men vi ska inte ta fram dem. Okej, use a cutting torch to open. Okej, så vi ska öppna den här med... Var bort och snodde en cutting torch alltså. Okej, bränn upp det. Let's go, let's go. Okej, det där var väl lätt. Helt ljudlöst också. Okej, nu då. Disable the navigation systems. Okej, på de här då. Shoot the console, ta med suppressor då. Den där. Okej, trasig. Oj. Oj, oj. Jaha. Är vi igång nu eller? För jag tycker jag ser en röd grabb där nerifrån nu. Var det menat att man skulle göra så här eller? Oj, en till grabb där. Jag vet inte. Alltså det stod ju visst att skjuta dem. Jag tyckte vi skulle kunna... Oh my god, vad det piper. Jag tror att de skulle ha hört det där. Surfacing. Okej, you disabled the sonar systems och surfacing. Tony's head of security. Hur ser han ut då? Jaha. Han kan se ut som en grabb. Han ser ut som en grabb med... Grabb med hjälp. Hur ska vi hitta honom på den här båten? Okej, så att vi är inne på båten nu. Okej, ska vi plocka de här. Är du head of security? Jag tror inte det. Är det grabbar där borta också eller? Ta heal upp. Alltså wow, jag blev av med HP där. Är det där head of security eller? Jag vet inte. Okej, ingen här inne, ingen här inne. Kan du gå upp en våning? Leta efter... Han hade hjälm på sig. Han är inne i köket. Nu är inte han... Där, eller? Oh my god. Där! Nej! Oh my god, han köttar sönder mig. Han stod bakom bardisken och bara serverade bajsmackor. Oh my god. Kan jag nere? Kan vi ta grabben här på sidan först? Oj, okej, det är många grabbar. Och sen här inne. Är det här rätt? Ja, här är köket, här är köket. Okej, inga fler bajsmackor. Vänta, har vi någon till grabb till höger? Nej, okej, inga fler bajsmackor för dig idag, bro. Oh my god. Kan jag... Han lever! Vad är det? Nej! Han har en, ställ dig upp! Nej! Nej! Åh, jag har så tur! Han, den här grabben var ju sjuk alltså. Jag fattar att han är head of security alltså. Han var ju kong alltså. Kong strong bro! Okej, okay, check upp här. Så, okej. Okay. You can click the control codes. Vart ska nu då? Right for the helm. Okej. Drive this. Ska vi sno hela ubåten eller vad är det som händer alltså? To upper level to reach the bridge. Okej, vi ska nog brygga, men det är väl här ju. Eller hur, jag var inne och köttade här innan när jag letade efter grabben. Okej, insert control codes. Alltså jag hoppas, jag vet inte, jag vill ju se bilen på den här båten. Det är fett tråkigt att vi bara kommer till land och så får vi bilen helt gratis eller något. Det måste ju vara något. To take control and drive Tony's submarine. Alltså vad är det här för bilheist? Alltså fattar du att vi gör allt det här för en bil? Oj, okej, vi ska köra båten alltså. Nej, vi är på väg upp eller? Disables the turn. Aha, den kan bara röra sig i en riktning. Hold R2 to propel it forward. Oj, vad coolt det låter. Okej, okay, crash Tony submarine on the beach. Ja, det är det vi ska. Vi ska krascha båten på stranden alltså. Okej, okay, för att navigationssystemet, vi sköt ju sönder alla paneler och allt sånt. Ej, vad coolt. Okej. Okay. Ja, vilket vidrigt ljud. Så att enda vi kan göra, vi kan bara gå så framåt. Krascha upp den på stranden och sen så kör vi ut bilen från tillbaka eller någonstans. Anta att den är. Här kommer den. Åh, vad sjukt! Let's go! Vad mäktigt det här är! Det är som Polarexpressen eller något, alltså. Kolla! Jadå! Vad coolt! Okej, vart tar vi bil nu då? Nu får vi springa iväg och leta upp den. Jag är inte säker på vart... Nej, vet vi ska hit. Här. Åh, polisen är ju på G. Okej. Okay. Activate the landing pad. Okej, get to the landing pad. Vi ska upp en våning eller? Jag har ingen aning vart vi ska alltså. Okej, plocka upp den här då. Moon, för här, nu rakt fram kommer vi till Moonpoolen.
Oj, nu står den här. Ej, skojar du? Oh my god, vad coolt det här är. Okej, det här är så mäktigt. Det står en grabb här. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Han var väldigt fin och väntade på oss. Okej, activate landing pad. Jag måste dock säga, fett med cred till Rockstar att de faktiskt la till den här delen och la en bil som står där så att den gör det. Det är ascoolt ju. Jag gillar det. Det här är, för det, jag var lite, som sagt, jag var lite osäker innan. Jag bara, ska vi cargo bobba ut den härifrån? Vad ska vi göra? Enter the FR-36. Så det är första gången vi kör den här bilen åt. Ny bilspelet. Vi heistar ut en Exit Tony Submarine. Vad coolt det där är, alltså. Det där är maxat. Okej, vi är ute i Palito Bay nu. Oj, på båten. Ej, kolla, vad sjukt. Kolla, det är 150 bilar här. Oh my god, glid ner. Let's go. Kan vi... Vad sjukt det här är. Oh my god, vad coolt. Lose the cops. Kolla vad på det här, mina vänner. Det här är heist done right. Alltså, det här är så maxat. Det här är, kolla vad sjukt det här är. Okej, loser cops. Vi har 4 stjärnor. Jag röstar på att vi bara... Nu vi gi. Okej, kör. Jag är på väg. Alltså jag älskar det här. Jag älskar GTA. Nej, inte vatten. Det här spelet slutar aldrig förvånad. Alltså. Så att problem jag ser nu då, helikoptrar. Vi kommer ju kunna köra en rätt så duktig bit. Men bilarna kommer inte vara jätteproblem att undvika på motorvägen. Alltså man har ju lärt sig alla polismönstren alla åren. Helikoptran vet jag inte hur vi... Jag vet inte om det är special Meriwether helikopter eller om det är vanliga. Jag antar att vi har bulletproof tires, annars vore det ju konstigt alltså. Alltså jag tror inte ni fattar hur mycket polis jag undvikt. Och jag tappar så mycket HP, jag använder så mycket snacks. Jag bara dodger en efter en, men... Som sagt, helikoptrarna var jag orolig för innan. De är inget problem alls. Problemet är exakt som det är nu. När man hamnar i... Precis som jag gjorde där. Man hamnar i ett läge med bilen när man ligger precis bredvid varandra. Bara käka upp snacks här. Kör en till body armor. Jag vet inte. För vi bara försöker... Alltså för motorvägen här blir vi inte av med dem. Men alltså det är så många bilar. Jag vet inte, det känns som att de har typ skruvat upp nivån bilar på... Alltså kolla på kartan hur mycket bilar det är här som jagar oss. Det är så här, vi har 4 stjärnor. Men det känns som att de har gjort det nu med typ så här PS5-versionen eller någon uppdatering. Att de har bara skruvat upp mängden... Ja men mängden bilar som kan spana. För back in the days på Xbox 360, alltså så här... Du vet, hade det 5 stjärnor i Wanted Level. Alltså Xboxen är på att brinna sönder och PS3. För att så här, det var så krävande att rendera ut så många bilar samtidigt. Kolla, nu har vi chans att fly. Okej, okay. Jobbas in på smågatorna här då. Och sen antar att vi ska ner till Salvage Yarden, eller hur? Ej, vad nice. Alltså, det här kommer bli bra. Alltså, ni vet ju redan vart det är någonstans. Det enda vettiga stället att bli av med polis i det här spelet, alltså. Har man jobb i Police Wanted Level, då är det hit man kommer. Det är så nice. Det är så OP det här stället. Jag undrar om man kommer ha något sånt här OP-ställe i GTA 6. Jag vet inte, jag tror typ inte det alltså. Det är lite för OP att bara kunna dra ner här alltså. Speciellt när man har lärt sig hur tunnlarna går också. Man vet vart man kan komma upp och komma ner. Alltså så här, klart och sen så kommer ju Pete. Och så igen då, inne i stan. Rätt så nära vår autoshop. Jag vet inte, Salvage Yard. Alltså så här, jag behöver bara åka hit och ta en höger så vid bilskroten liksom. Så smidigt. Så smidigt. Jag tror inte de kommer ha det i GTA 6 alltså. Får droppa en kommentar där nere vad ni tror. Alltså jag tycker att den här bilen var rätt nice. Det här är alltså FR36. Och som jag fattar så kommer de lägga till sen i framtiden så att vi kan bestämma och behålla bilarna. Så säg typ nu att vi har gjort... Ej! Ja då! Så kan man alltså bestämma att man... Josef är tillbaka så alltså. Ja då! Men då kan bestämma att behålla bilarna. Jag hade glömt att vi hade på... Varför har vi hästsvans? Jag hade glömt bort att vi hade kläderna på oss. Gud alltså, hur ser vi ut? Alltså, hur ser vi ut? Jag tyckte om den här bilen alltså. Jag gillar den F36. You are a genius! Look at it! It's beautiful. Worth PJing in just to see. Jamal, be excited! Hell yeah, this shit is lit, cuz. Is in a class of Take a picture of me with it! Come on! Yes. Nice. Oh yes, the tequila! Yes! Oh my god, this is the real baller shit. This is lit, cuz. So... What are you going to do with it, huh? Is this one for me? I have the money with me. No, don't tell me I don't have the money.
I'll go back to the room and either this magnificent beast will follow shortly after, or you'll send me an even better one. Should such a thing even exist? Come on, Jamal. Shit. Come on. Wallahi, let's shit, roll. Shit, shit. Ja, den där är fet alltså. Jag gillar den. Jag gör det. Jag tror inte vi kommer sälja den alltså. Vi kan sälja den. McTony robbery. Find the head of security in 1 minute. No lives lost. Okej, okay, over 15 headshots. Vi fick bonus för det. Så att om vi hade inte dött och hittat han killen i köket så hade vi kunnat få 20 000 till alltså. Så det är tips. Kunna de här challenges. Men alltså första gången man kör dem, ingen aning var med. Men man kan alltså... Ej, kolla, 50 000 extra för att vi körde heisten. Och vi kan alltså köra 2 stycken till heister den här veckan. Så man kan köra 3 per vecka liksom. Så att jag tycker ändå det är fett. Men det jag tänker, typ säg den här Oslo Juggler Dinka Sugoi. Det är liksom inga bilar vi vill ha. Så att de tänker att vi rånar för att sen sälja. Men jag tycker typ inte vi ska sälja den här. Utan det kommer, som jag fattar, komma en uppdatering sen. Där vi kan spara bilen. För nu kan vi ställa den för 360 000, men vi ska kunna typ så här behålla den istället. Jag vet inte ifall man behöver betala något för att behålla den, eller ifall det är bara att vi får behålla den helt gratis. Jag har ingen aning. Men då är det ju verkligen en bilheist. Man gör värsta feta sjuka uppdragen för att få en gratis bil. Det hade ju varit sjukt. Så att jag tycker vi behåller den här så länge och... Oj, vad svarta rutorna är. Det här är ju någon megatint, eller? Det här är ju... De hade en sån tint förut som var deep. Black tinten heter Dark Black. Den är ännu mörkare än Limo Black alltså. Men de tog bort den i Xbox 360 tyvärr. Men jag tycker vi behåller den här bilen alltså. Jag tycker inte vi säljer. Vi avvaktar. Vi får se hur det blir sen när de släpper så att man kan köpa ut bilen om man ska säga. Det är fett nyfiken på. Men hörni, världens saker kommer på dagens video. Vi syns här snart igen. Tja då.